Tjena allihopa, det är jag som Jake och välkommen tillbaka till World of Warcraft. Det var ett jävla tag sedan jag spelade det här. Så vi får se om jag kommer ihåg alla knappar. Ja, precis. Det kan bli intressant. Och jag borde nästan hotkeya dem där till mina, vad heter det? Jag kommer inte ihåg vad det heter. De här siffrorna som är bredvid pilarna på tangentbordet. Fan, vilken bra förklaring. Vad är det jag har att göra? Vad fan gör jag ända här borta? Jag kommer ny så snart, tror jag. Vad har jag för quests att göra? Kudu Bone. Vart är det någonstans? Det är där borta. Igen, vad i helvete gör jag här? Vart är min Hearthstone någonstans? Ogrimmar. Ja, där finns i alla fall en, vad heter det? Bathhandler, eller vad det nu heter. Så jag kan ta mig till dit bort jag ska. Är det mycket folk här? Ja, det är alltid mycket folk här. Och Grimmar är i princip konstant proppfullt. Så spelar du WoW och har inte en speciellt bra dator, gå inte till Ogrimmar. För det kommer ta ett jävla tag att komma därifrån. Det lärde jag mig med min förra dator. Vad har vi? What's up? Det är där och chillar. Jag är korkad. Här är han. Ride Master. I need a ride. Jag behöver ett ride till Crossroads. För det är närmare från Crossroads dit in. Så till Crossroads. Okej, så... vad är det jag ska? Ja, men jag ska hitåt. Jag tror inte jag kan ta mig dit på något snabbare sätt. Det är bara Aspect of Shida. Alltså, jag har fixat ett mount här. Det är den, va? Ja. Emerald Raptor, men... kolla hur snabb den är. Det känns nästan som det är snabbare att ha Aspect of Shida. Det kanske är jag som är lite efterbliven. Jag kan ha fel. Vi kör på det här. Det är en bit kvar. Vi ska upp här, sen mellan här och ner dit. Det är synd att det inte finns en genväg här. Det hade varit så mycket lättare. Jag tror jag skulle behöva grinda lite levlar någonstans innan jag gör de questen. För att jag behöver vara lite högre level för att klara av dem, tror jag. När jag körde senast så vart jag slaktad. Förresten, tjena Elliot, om du kollar på det här. Du sa att jag skulle köra lite WoW också. Om det var du som skrev det, men jag tror det. Vi borde spela någon gång. Så let me know vad du har för karaktärer och för vilka levlar du är i. På Ice Crown eller Lordaeron. Så kör vi någon gång. Det skulle vara kul. Så nu kommer vi till lite högre levlar, men inte tillräckligt för att jag ska få XP när jag dödar dem. De måste vara typ level 25 och uppåt för att jag ska tjäna på det. Vi gör så här, bara för att testa. Fick jag nog XP? Det glömde jag kolla. Fuck. Om det är någon som kan mer än mig om WoW och lär mig. Kunskap är nyckeln till att kunna spela WoW bra. Nu ska vi se om jag får levlar. Eller XP menar jag. Nej. Inte
så att det var värt det i alla fall. Jag har lyssnat på en låt skapligt mycket nu som jag har blivit rätt jävla beroende av och som konstant är i mitt huvud. Den vägrar lämna mig i fred. All the way, Jacksepticeye-låten. Fy fan, jag kan inte sluta lyssna på den och... Ey, titta där! Requires mining. Vänta, vad har inte jag mining? Jaha, mining 65. Nu ska vi se om jag tjänar någon XP på att döda den här, den är level 26. Det borde jag, tycker jag. Lite i alla fall. Ja. Det vänder rätt mycket XP. Ser det gott, ser det gott. Kom men titta där. Jag tänkte stanna här tills jag levelar upp. Det känns som en smart idé faktiskt, för att här kan jag i alla fall samla på mig lite levelar. Back from the dead. Jävla skit, jag såg inte att jag hade så lite HP. Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking drive. Fuck yeah. Jag ska ta en liten paus här. Jag är snart tillbaka. Så där, då är vi tillbaka efter en liten paus här. Jag bara fortsätter och levelar upp lite grann. Jag vet inte, jag funderar på att spendera hela den här episoden på att bara levela. The countdown has just begun. Are you ready? Du attackerar utan att jag säger till dig. Vad är ditt problem? Har jag råkat satt dig på att vara aggressiv eller något? Jag märkte nu att den slutade spela in och jag har ingen aning om hur länge den inte har spelat in. Vi får se, det visar sig när jag redigerar. Just nu sitter jag i alla fall bara och väntar på att min manus ska ladda upp. Vad har vi mer nu då? Okej, ska vi satsa på... Vi kör till 35 när jag ändå håller på. Ska vi leta reda på något nytt ställe? Och samla upp XP på... Jag får rätt mycket här, men det tar ett tag. Och det känns lite tråkigt att springa runt på samma ställe. Jag får rätt användbara grejer här dock. Hell yeah. Jag satsar på level 34 här, sen tänker jag gå vidare till ett nytt ställe. Nej men titta där, en ny båge. Vad trevligt, vad trevligt. Och den ger mer i damage per second. Mer DPS. Hell fucking yes. Okej, hur ser du ut? Nej, du ska inte sitta upp, du ska ta fram din... Nej, du ska ta fram din båge. Fel. Jag vill se hur din nya båge ser ut. Okej, den var inte så speciell. Men den var bättre. Det var den. Trevligt. Det är jättetrevligt. Jag tycker om att få nya saker. Det är så vacker yxa. Jag ska fortsätta ut där.
Så jag tänker, vi vandrar ditåt. Oj, sånt, det där var fel. Och de som är i vägen, de dödar vi. Typ dem. Så kommer jag hinna levla upp på vägen ut härifrån. Men jag tänkte ta mig till ett nytt ställe och samla levlar där. Nice, nice. Nu har vi levlat upp här. Då taggar vi ut härifrån till nästa ställe. Back from the dead. Vi är så här. Vi samlar lite levlar här omkring. Hell yeah. Back from the dead. Level up. Målet är nått. Level 35 är här. Sweet. Då jag säger, jag går till Vendortron. Står här borta någonstans. Det är där. Så säljer vi skiten jag har samlat upp. Och så avslutar jag avsnittet här. Det var ett lyckat avsnitt. Yeah. What's up, what's up, what's up? Ta min shit. Goody! Så får det vara avslutet för den här gången. Yeah! Så ses vi i nästa avsnitt av vad fan jag nu bestämmer mig för att göra. Det blir nog förmodligen kort. Nej, Ava. Men tills nästa gång. Ha det gött.